Ja, hon har verkligen hittat rätt. Hon har blivit som en ny häst faktiskt. Och jag tror det satt mycket i skallen på henne. Ja, genom slutsvängen där måste du känna dig väldigt komfortabel. Ja, då var jag säker. Och det går bra med hästägandet nu, va? Ja, det går jättebra. Vi ses ofta, du och jag. Ja, det är trevligt. Stort grattis till det här. Tack. Då så, hänger ni med.